Tänk vad mycket blommor gör för ett rum. Även de här små diskreta sukkulenterna, de tillför tycker jag väldigt, väldigt skön känsla. Här är en grej som jag måste visa er. Här ser ni då att det sitter en kappa, eller hur? Men då är inte det vilken vanlig kappa som helst, utan det är faktiskt en rullgardin. Jag har alltså satt fast i en rullgardin, så jag har satt fast den här kappan. Det betyder att då har man funktionen rullgardin och så kan man hissa upp den. Och så blir det bara en kappa. Lite smart. Skönt också när det är ett sovrum. Då behöver man ju få vara lite privat ibland och skärma av sig lite. Den här lilla pigtittanden. Ja, men då växte tankar. Man tänker, här måste ju lilla Ester någon gång ha suttit och beskådat sin bild och tänkt, jag är ändå ganska vacker. Det är precis vad jag hoppas att hon har tänkt. Kanske att hon la på lite rött och kanske cykla till någon logdans här i närheten. Jag vet inte. Men vacker är den. Och den är hennes. Precis på samma sätt som den här stora härliga byrån som rymmer hur mycket som helst. Återigen, möbler som har stått på plats som står kvar. Och jag tycker att det hade varit svårt att få tag på någonting som passar så bra som de här prylarna gör. Har ni sett hur vacker den här sitsen är? Det här är också en av de här stolarna som Ester säkert satt på. Otroligt vacker prägling på den här sitsen. Och ser nästan helt oanvänd ut. I och med det att jag ställer ner den där, så kan jag konstatera att det här huset har fått ett sovrum. Ett sovrum som på många sätt gör mig glad. Framförallt är jag väldigt glad över den här tapeten som ju påminner väldigt mycket om den tapeten som satt här men som inte gick att rädda. Vad gjorde jag då? Rita av så mycket jag kunde av det jag såg och sen har vi fått den upptryckt och nu är den tillbaks här. Och på något vis så är det här lite signifikativt överhuvudtaget i det här huset. Att den gamla genuina känslan vill jag ska finnas kvar men gärna lyftas upp lite i en lite fräschare, lite mer nu i känslan. Vilket gör att den här unga härliga familjen som kommer att flytta hit kommer att känna att de äger huset. Det är inte ett museum utan det är deras hus. Ja. Man konstaterar nöjt att det här huset har fått ett sovrum. Ja, det lilla sovrummet fick verkligen ett stänk av pensionat på landet. En stil som jag tycker är både vilsam, somrig och väldigt härlig. Den stora inbjudande sängen som huvudnummer med milda bäddtextilier och ett gammalt, vackert virkat överkast från min svärmor. Ja, det gör rummet verkligen vilsamt.